bocken bjuder. Sitta på Nickebjörn, hämta på min bron. Och vem som trampar på bron? De trampar min bron. Det är stolligt. Kan vi sitta där? Ja, vad hände sen då? Berätta mer om trollet. Då kommer stora bocken bjuder. Sitta på Nickebjörn. De trampar min bron. Det är stolligt. Oj. Ja, vad säger bocken då? Vad säger stora bocken? Nu kommer jag ta dig. Det är jag, Emma. Vad gör med ögonen? Ja, där. Vad säger bocken att han ska göra med ögonen? Och tog han ett och lite forsen. I forsen, ja. Oj. Och sen vad ska han göra? Ska han sticka ögonen?